Välkommen till Eirene, en podd av Saronförsamlingen i Granö och Philadelphiaförsamlingen i Stryksele. Eirene betyder frid. Här vill vi lyfta fram sånt som kan ge dig frid med Gud. Idag är det tisdag, här kommer vår tisdagsandakt. I Gamla testamentet så beskrivs när Gud utväljer åt sig en man och sen hans ättlingar som sitt folk. Och Gud räddar dem ut ur Egypten där de har varit slavar i flera hundra år. Och sen ger han dem egentligen allt de behöver, både i beskydd, i mat, i ledning. Och han ger dem också stället där de ska söka honom. Det är ett tält som kallas för tabernakel. Och i det här tabernaklet ska det finnas lite olika saker. Bland annat Guds ark. En liten eller mellanstor låda. Och i den skulle det förvaras olika saker. Och det första som läggs dit, det är de två stentavlorna med 10 budord. Alltså lagen. Hur ska vi leva för att må bra? Och för att faktiskt behaga Gud. För att göra det som Gud tycker är rätt och inte det han tycker är fel. Där ligger lagens tavlor. Men under resans gång så kommer det att läggas dit fler saker. Och i andra Mosebok i kapitel 16 så står det att det skulle tas en skål med manna och ställas vid vittnesbördet. Alltså vid lagens tavlor i arken. Och mannat, det var ju alltså det Israels barn fick att äta i öknen. Gud lät det komma som dagg. Varje morgon kunde de gå ut och samla precis det de behövde för dagen. Och på fredagen fick de samla för både fredag och lördag. Och det stod sig till dagen efter. Det gjorde det inte de andra dagarna. Men det här var Guds mat. Han försåg och de kunde leva av det. Och för att de skulle komma ihåg det här undret, att de under alla dagar i öknen fick Guds mat, så skulle en skål med manna ställas in i arken som ett kom ihåg. Och i fjärde Mosebok så tillkommer det en grej som ska läggas in. Den berättelsen är så här att Mose och Aaron, de är bröder. De har fått vara med och leda det här folket. Mose som verkligen ledare, förgrundsfigur. Och Aaron som präst. Och Gud har utvalt Aaron som präst. Men folket runt omkring börjar säga, men vad är ni för några? Varför ska ni leda oss? Vi är väl lika bra ledare? Och då säger Gud så här, ta en stav. Alltså en avhuggen träbit. En stav per stam. Och skriv namnet på ledaren för stammen på varje stav. Och så lägger ni in dem i uppenbarelsetältet över natten. Och den stav som grönskar, den personen som staven tillhör, den har Gud utvalt att leda folket. Och för Mose och Aaron så står det Aarons namn på staven. Och alla 12 stavar läggs in. Dagen efter så är det en stav. Det är Aarons stav. Det står att den hade knoppar, den hade blad, den hade blommor och den hade till och med färdiga mandlar. Det är bara Gud som kan låta en avhuggen trästam grönska över en natt med allt det som tar längre tid att bli färdigt. Och det är för att Gud vet vem som bäst kan leda sitt folk. Och i det här fallet var det Aaron. Längre fram i Bibeln, Aaron och Mose är borta sedan länge. Israels barn har kommit till sitt land, Israel. Och de har haft kung David över sig. De är ett rike på frammarsch. De är en stormakt. Och när Salomo tar över, då bygger han också ett tempel till Gud. Som ska ta över efter det här tältet, tabernaklet man hade i öknen. Och i det här templet så är det allting i guld. Det är vackert, det är storskaligt. Och man ska bära in Guds ark
från det gamla tabernaklet så ska den komma in nu i det nya templet. Och då står det att i arken ligger bara två stentavlor. Det andra har försvunnit ut efter vägen. Man har tappat bort att Gud förser med mat för varje dag. Att det är Gud som väljer ledarna. De påminnelsegrejerna har alltså någonstans ut efter vägen försvunnit. Det är klart att det är flera hundra år mellan händelserna. Och arken har också varit i fiendehand vid tillfälle. Men det är för tragiskt när det blir så i våra liv att vi glömmer att Gud har sån omsorg om oss att han vill ge oss mat för dagen. Han vill leda oss stund för stund och att det är han som väljer vem som ska leda Guds församling. Och kvar blir bara lagen som kan bli väldigt torrt och trist även om det är bra för oss. Men Gud vill ge oss det vi behöver dag för dag. Och som slut vill jag läsa ur Matteus 6 och 28. Och varför gör ni er bekymmer för kläder? Se på ängens liljor, hur de växer. De arbetar inte och spinner inte. Men jag säger er att inte ens Salomo i all sin prakt var klädd som en av dem. Om nu Gud ger sådana kläder åt gräset som idag står på ängen och imorgon kastas i ugnen. Hur mycket mer skulle han då inte klä er? Så lite tro ni har. Gör er därför inte bekymmer. Och fråga inte, vad ska vi äta eller vad ska vi dricka? Eller vad ska vi klä oss med? Efter allt detta söker hedningarna. Men er himmelske fader vet att ni behöver allt detta. Nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska ni få allt det andra också. Gör er alltså inte bekymmer för morgondagen. Den ska själv bära sitt bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Du har lyssnat till Eirene och ett ord på vägen med Caroline Gunnarsson. Välkommen tillbaka om en vecka för nästa andakt. Till dess, Gud välsigne dig.